have some here for our class. We have that. Så här så tömde den ut. Normalt sett så ser man den bara på det här viset om man har tur. Det som kallas en C-pod har en hydrofon här uppe som registrerar ljuden. Har 10 stycken ficklampsbatteri och sen ett minneskort med en massa klurig elektronik. Och den här sitter 2 meter över botten. Och det som är jättebra med tunnan är att ekolodsklicken är helt specifik. Det här är det kallas ett oscillogram. Visar hur de här ljudsvängningarna ser ut på ett oscilloskop. Och man kan, om man tittar på den här, det här är en ren sinuston på ungefär 130 000 hertz. Fast den är nedkortad till 100 mikrosekunder. He was going past that direction. There he was again. Hylamannens ansikte, där går en ravin snett ner. Jag ser där han badar där nere. Eller inte där? Alltså där, okej. Okay. Lite längre bort där. Ja. Så är det ett ansikte som ligger på sne utifrån. Sne. Munen i vattnet, näsan. Kraftiga ögonbryn. Men... alldeles nyss. Med på väg bort. Har du sett dem då? Visst. Förut såg jag helt stim. Har du sett dem? Nej, men det var väl som 14. Där kom de på ytet, va? Ja. Jag ska bara göra.